Behöver du personlig assistans? Låt inte det stoppa dig från ett aktivt liv utifrån dina förutsättningar. Rullarnas mål är att du ska få leva ditt liv utifrån din livssituation, efter behov och önskemål. Vi kan hjälpa dig att få vardagen att fungera och hitta aktiviteter som förgyller fritiden. Oftast är det små ändringar som gör stor skillnad, men ibland vill man uppleva saker som utflykter eller prova på dagar. Vår vision är att erbjuda brukare personlig assistans av hög kvalitet där kompetens och utveckling är högt prioriterad. Rullarnas värnar om och jobbar efter LSS värdegrunder. Nyfiken? Kontakta oss idag.